Ja, vi ska prata om min pappa och jag. Vi har haft flera gäster här som har berättat om relationen till sin pappa. Och den kan ju vara på väldigt många olika sätt, det förstår man när vi har hört tidigare berättelser i veckan. Nu har jag bjudit in Denise Rydberg och hennes pappa Åke. Som bara man ser er två när ni kom in här så anar man att ni har en bra relation. Ja, det kan man säga. Ja. För det har ni verkligen. Ja. Hur skulle ni själva beskriva er relation? Om du börjar, Denise. Men vi pratar ju väldigt mycket, framförallt i telefon. Vi är ju väldigt så att så fort jag ger mig av från eller till någonting så ringer jag alltid pappa. Inte hela tiden, men minst varannan dag. Och vad pratar du om allt möjligt då? Ja, vi rapporterar dagsläget, pratar om någonting som har, det är kanske mycket som har hänt runt barnen eller jobb mycket också framförallt. Och ber om råd? Ja, och väldigt mycket liksom, tankar och funderingar och det mesta. Liksom. Det innefattar faktiskt allt. Och allt från liksom, även tidigare i mitt liv när jag har till exempel separerat eller stod inför en separation så har pappa varit ett väldigt liksom, bra bollplank i liksom, svårare situationer. Hur skulle du beskriva relationen till din dotter? Ja, alltså, vi har haft en sån nära och fin relation på det sättet att man har ju kunnat prata om precis allting. Och det har inte alltid varit så att jag i min papparoll har talat om för Denise några goda råd alltid. Jag har försökt det och det gör jag fortfarande. Men det är det att jag kan också ringa Denise och få väldigt mycket kloka och goda råd från henne. Om man backar tillbaka, för Denise, du är som många andra ett skilsmässobarn. Hur gammal var du när dina föräldrar skildes? Jag tror fem. Fem år. Jag skulle säga sex, jag minns inte riktigt. Nej. Och då, på den tiden, var det naturligt att man bodde hos sin mamma, var det så? Ja, och det gjorde du. Ja, precis. Och jag träffade pappa varannan helg. Det var ju lite generellt så, tror jag, att man bodde hos ena föräldern. Det var ju vanligt att man bodde hos mamman, men det var liksom, man var hos en och det var den som hade ansvaret. Hur var det? Vad minns du från den tiden? Men min mamma mådde ju inte jättebra generellt. Hon hade ju liksom stora utmaningar i livet. Men framförallt så var hon ju... Hon hanterade skilsmässan också väldigt svår. Alltså hon hade svårt att hantera den, tror jag. Och blev ju ganska arg på pappa då. Och det var ju någonting som jag var tvungen att parera. Men det var kanske inte så komplicerat. Hon träffade ju sen en ny person. Och det var väl där liksom de stora problemen kunde problemen trilla. Problemen för dig? Ja, precis. Ja. Och vad var det som hände? Men jag blev faktiskt först väldigt glad att hon träffade någon. För jag tänkte att det var skönt i mitt 8-åriga jag att nu kanske hon blir glad igen och känner att liksom hon är på tillbaks. Men det visade sig att han var ju inte en helt bra person. Och han var inte bra mot dig? Nej, precis. Nej. Och då blev de här helgerna hos pappa, blev det något helt annat då, där du kunde vila? Ja, framförallt i och med att det var inte bara liksom han som person, den här personen som klev in, utan det var ju också hela liksom, strukturen som var väldigt dysfunktionell. Hela liksom, relationen, hela min hemmatillvaro var egentligen rätt risig. Och det var ju inte bara... Var du rädd? Levde du så? Ja, det var jag absolut. Otrygg? Otrygg, konstant. Men det var inte bara det, det var bara att det var totalt kaos. Och det var det ju faktiskt även innan hon träffade honom. Och pappa, du är ju en superstrukturerad människa som liksom... Vi går upp exakt samma tid, vi äter exakt samma typ av frukost. Alltså, den typen. Och det där är lite, tror jag, man glömmer bort för att det faktiskt är väldigt viktigt för barn. Så då, varannan helg så kom du till pappa. Ja. Och ni gjorde grejer ihop, vet jag. Och du, ute i Roslagen där du hade ett sommarställe. Eller ja, precis. För när vi skilde oss så hade vi segelbåt. Och det var det värsta du visste. Så var det att segla. Så tänkte jag att vi ska få en trevlig och mysig sambor på helgerna framför allt. Så köpte vi den här sommarstugan uppe i Roslagen. Och där var vi, tror jag, varenda helg, året runt. Vi hade väldigt, väldigt mysigt. Visste du någonting om hur illa det var hemma? Nej, de andra jag då? Visste inte det. Du anade inte alltid? Hon var så lojal mot mamma och den här personen så att... jag märkte det inte ens. Jag kunde inte ens märka att Denise mådde dåligt eller så. För det gjorde du säkert fast du inte visade.
Ja, men jag tror också att man... nej, precis. Och jag tror inte att jag tänkte på det. Alltså, det var så här, ja, men nu är jag hos pappa så nu är allting bra. Varför ska jag tänka på det nu? Så att det var som jag gjorde... Normaliteten, de här två världarna. Exakt. Och det, men, sen ska vi ju säga så här, det tog ju mig många år. Alltså, jag gick ju många, många år i terapi innan jag ens lyckades lokalisera vad det var jag hade varit utsatt för. Mm. Och vad som hade hänt, hur det egentligen hade sett ut där hemma. För det var ju som sagt, det var ju normativ för mig. Alltså, det var ju det... Det var så mycket. Hur mycket kan du berätta? Kan du berätta något exempel? Nej, men det var ju väldigt mycket så här, gå runt på glas. En person som var ju under kontroll i liksom, resten som skötte alla andra och såg till att hela tiden hålla alla i sitt grepp. Mm. Det gick så långt så att du rätt tidigt ändå får man ju säga bestämde dig för att jag vill bo hos pappa istället. Ja, det var en kväll när den här personen uttalade sig väldigt negativt om min kropp. Och då kände jag, nu räcker det. Liksom. Mm. Och då hade jag blivit så pass stor, då var jag 14 år. Jag tror att jag skulle fylla 15 kanske. Ja, någonstans där. Ja. Men det fina där då, det var ju att jag ringer pappa den här kvällen. Samtidigt som jag står och packar min väska och säger, nu flyttar jag till dig. Mm. Och det var helt, det var som att säga, ja, vad bra, då kör vi det. Ja. Alltså, det, att min pappa i det läget inte ifrågasatte, det var ju helt otroligt. För men, i och med att jag inte hade berättat någonting under alla de här åren så hade ju kanske det normala hade varit, men hör du, nu får vi nog ta och lugna ner oss. Mm. Var inte arg på mamma. Nu lägger vi liksom, nu sansar vi oss lite här. Vad minns du från det där samtalet när du bara sa kom igen? Jag sa bara, sätt din taxi och kom. Då måste ju du ändå på något sätt ha förstått att det inte var bra. Ja, jo, men det gjorde jag ju. Och jag hade väl fått lite hintar om det där strax innan, så att säga. Mm. Men Denise hade ju ett rum. Du hade ju ett rum där som stod färdigt till dig. Så det var ju bara att flytta dit. Så du var ju mer än välkommen, så att säga. Så det blev naturligt bara. Att började ni bara prata kom om det här sen? Så att du fick reda på hur... Ja, då. Då berättade jag allting. Då började vi prata om det. Vad tänkte du då? Ja, jag blev naturligtvis fruktansvärt arg. Mm. Men det var ju ingenting jag kunde göra som jag kände. Kände du själv någon slags skuld i att du borde ha vetat eller förstått? Eller? Nej, jag gjorde inte det. Jag visste hur barn och ungdomar är gentemot sina föräldrar när det gäller såna här saker. Man hade läst om det, så att jag kände inte så. Utan vi hade sån öppen relation, Denise och jag, hela tiden. Så jag tyckte inte att... hon skulle ha undanhållit mig någonting som hon hade velat hålla om. Det blev ju också så till slut att du tog ju ett beslut som är ovanligt, framförallt ovanligt att man kan berätta om det, att du bröt kontakten med din mamma helt. Ja. Var det viktigt för dig? Ja, det var det. Och det var just det, tror jag, att jag hade ju aldrig klarat det om inte pappa hade backat upp. Mm. För mig, när jag väl berättade allting, så var det så självklart för mig, eller för dig, att du litar på vad jag sa. Mm. Jag menar, återigen, det hade lika väl kunnat vara en liksom, intensiv tonårsnyck. Nu ska hon revoltera. Mm. Eller nu ska... Men du var ju så fullt övertygad om att det ni säger, det är 100% sant. Så du trodde helt och hållet på hennes berättelse? Ja, absolut. Och vem gör det i en skilsmässosituation idag? Alltså, jag tror att det hade... Och jag tror att det bidragande i det kanske var just att jag dittills inte hade sagt ett ljud innan. Mm. Så att när jag väl öppnade upp så var det så här, okej. Okay. Då förstår jag. Alltså jag hade inte... Och jag var inget bråkigt barn. Alltså jag var ju väldigt skötsam, jag var väldigt liksom ordentlig. Mm. Jag tog inte ut svängarna. Det fanns ju ingenting annat att liksom slå ner på. Hörrni, vi ska fortsätta, för att det är också intressant hur omgivningen reagerar på att man bryter just med sin mamma. Och vad ni hade för samtal hemma om det. Alldeles strax. Ja, jag sitter med författaren Denise Rudberg och hennes pappa Åke och pratar om deras relation, och inte minst också hur dålig relationen var till din mamma, Denise. Vi sa just att du bröt med din mamma helt och hållet. Och vad betyder det när man bryter så där totalt som du gjorde? Ja, det ifrågasätts ju väldigt mycket. Och framförallt så tror jag att det ifrågasätts att det är just mamma man bryter med. För det är någonstans någonting som väcker väldigt mycket irritation. Jag hade ju kompisars mammor som ringde upp och sa, du måste ändå ta upp kontakten, det är ändå din mamma. Jag var helt tvärbestämd från början, för jag kände att det är min enda chans till överlevnad. Så långt gick det för dig? Precis. Och det var 14 år. Då var jag 14 år. Så ändå kunde du fatta ett sånt stort beslut?
Ja. Mm. Men jag hade ju någonstans börjat förstå då hur illa det var. Alltså hur, liksom, hur destruktivt det här var. Och det var ju allvarligt på flera plan. Mm. Liksom. Utan att gå in på detaljer runt det. Men så var det så. Och jag började också förstå hur, liksom, att det inte såg ut så hos andra familjer. Mm. Och det var väl det som var den stora... Och det är ju intressant att man tror som barn ofta att det är så här det är. Mm. Tills man upptäcker att det kan vara på ett helt annat sätt. Ja, men att jag inte förstod heller vad det var den här personen sysslade med. Alltså mm. hans sätt att, liksom, att vara en förövare, liksom, helt mm. enkelt. Du bröt med mamma och sen dess hörde du ingenting från henne sen, eller? Jag hade väldigt sporadisk kontakt, tror jag, ett eller två år. Alltså då hördes vi kanske någon gång i halvåret. Liksom. Och du vacklade aldrig i det här beslutet? Nej. Jag var helt, jag ville aldrig mer. Ja. För mig var det väldigt tydligt. Jag hade svårt att få den acceptansen också från omgivningen. Får jag fortfarande. Och jag kan bli så provocerad av det. Uh-huh. Att man inte ser ur barnets perspektiv överhuvudtaget. Utan man ser bara ur den moderns roll. Liksom. Mm. Hur har du tänkt det här med att omgivningen tycker att det här är väldigt svårt att acceptera? Ja, alltså jag... Vi har inte pratat om det direkt så där, och jag har inte upplevt det heller att man har tyckt att det har varit ganska naturligt att jag tar över den här mamma- och papparollen. Fast det var ju inte så naturligt när du från början ville gärna ha åtminstone delad vårdnad. Nej, alltså på den tiden så tror jag att det var annorlunda. Jag är ganska säker på att det var så. Mm. Att idag så frågar man kanske om ska den ena eller ska mamman eller pappan. Men då var det nästan bara att mamman var självklart nästan, även om vederbörande hade missbruksproblem eller vad det nu kunde vara för problem. Och i det här fallet, i vårat fall, så sa jag att jag tar väldigt gärna vårdnaden. Men då fick jag till svar att det kunde jag glömma ganska snabbt. Men ändå hade du då varannan helg, även om det och lite mer också. Ja. Mm. Min dörr stod ju alltid, innan du flyttade hem, min dörr stod ju alltid öppen. Och där var det inga problem att du inte fick för din mamma eller så? Utan... Nej, men det hon liksom höll på med under hela liksom min uppväxt, det var ju faktiskt vad man idag kallar för umgängessabotage. Mm. Jag fick inte prata. Om du ringde och vi satt åt mat så fick jag inte prata med dig. De kunde säga att jag inte var hemma fastän jag hörde att de svarade på övervåningen och jag... alltså det var ju renodlat. Och det här tycker jag är ett problem idag också. Att vi måste liksom... Vad har hänt med dig, tror du, som person? Du säger att du har gått mycket i terapi och tampats med de här frågorna. Det är ju det, en mamma ska man kunna lita på. Ja, och det tror inte jag att man alltid kan. Alltså det är inte bara självklart bara för att du är en mamma. Bara för att du är en kvinna så är du fungerande. Jag tror att jag har... Jag har blivit väldigt varse och jag tror att jag har lyckats förmedla det också, att saker är inte alltid som det ser ut. Mm. Och det är nog väldigt viktigt. Folk har ju kanske många gånger haft en väldigt förutfattad bild om mig. Det tog 14 år av min karriär innan jag vågade gå ut och prata om det här. Och jag hade liksom inte möjlighet att liksom retoriskt uttrycka mig innan det. För det är ju, man behöver ju vara slipad för att kunna sitta så här i direktsändning och hantera frågan. Och det är svårt. Liksom. Och det tog bara att formulera det i terapin tog 10 år. Mm. Och sen då att gå ut och prata om det öppet igen. Och då, det svåra är då att försöka skilja att det här handlar inte om mig och jag har inte gjort någonting. Är det det som har varit svårt? Eller vad är det att överhuvudtaget vara illojal? Nej, det har jag inte brytt mig så mycket om. Så har du aldrig känt? Nej. Jag tror att det som har stärkt mig i det här, jag är inte konflikträdd. Mm. Jag är inte orolig för en konflikt. Mm. Men jag är heller inte beredd på att alla konflikter kan lösas. Mm. Och de behöver inte lösas. Och man behöver inte ha mycket konflikter överhuvudtaget. Vi hinner aldrig komma dit. Jag vet aldrig att vi har sagt ett ont ord till varandra under hela vårt liv. Alltså, vi har ju haft olika meningsskiljaktigheter i olika sammanhang, såklart. Men vi har aldrig bråkat med varandra, aldrig skällt, aldrig höjt på rösten till varandra. Och då kan man kanske vissa tolka det som att vi är konflikträdda och så vidare. Men tror jag inte. Jag menar, både du och jag har ju haft
chefspositioner som gör att man måste ut och ta i såna här saker. Men inte vi, Denise och jag har inte haft det. Men vad tänker du när du hör, det är ju väldigt, man blir väldigt berörd av ett barn som så länge har burit på det här alldeles ensam. Ja, det är klart. Jag kände en stor sorg när jag fick reda på det ena efter det andra som sen kom fram när, framförallt när du flyttade hem till mig. Ja. Så, och som jag sa förut, man kände en stark vrede. Mm. Men man måste ju sansa sig och försöka göra det på rätt sätt. Mm. Du, Denise, mamma finns inte idag, hon dog. Mm. Hur fick du reda på det? Jag fick ett brev från begravningsbyrån. Du visste inte, ni hade så ingen kontakt? Nej, precis. Och jag valde att inte gå på begravningen. För jag hade redan liksom tagit mitt avsked, kände jag redan långt innan. Och det här var någonting jag hade ältat väldigt mycket under flera år. Hur ska jag hantera den dagen jag kan ställas inför det här? Och då var det väldigt... Blev du fri på något sätt? Nej, det blev jag inte. För det var du redan innan? Det var jag nog innan, i den mån där man nu kan bli det. Mm. Det är många som har frågat sig, har du förlåtit din mamma? Mm. Och det tycker jag är ett felaktigt ord. Jag har accepterat den situation och den relation vi hade. Och det var vad vi förmådde. Det var så det här, så här blev vårat liv. Och det lämnade väldigt mycket att önska. Men någonstans, ja... Det var så det blev. Och vi hade aldrig kunnat komma till en lösning. Det vet jag. Du har ju skrivit och skrivit och skrivit. Och många gånger har du säkert flätat in dina egna erfarenheter. Mm. Även om du inte har kunnat gå ut så här och berätta. Den nya boken, ska vi säga, är en ny bok i en serie som kommer nu. Och där är du inblandad, Åke. Ja. Inte i handlingen, men ja, kanske på sätt och vis har du en del i handlingen. Det här är, Denise, du får berätta. Det första siffret heter den och kommer om... Ett par veckor. Ja. Den handlar om kvinnor, tre svenska kvinnor som arbetar i underrättelsetjänsten i Sverige. Mm. Och ska försöka knäcka de tyska koderna. Mm. Men din farmor har du använt dig av. Ja, men precis. Med tanke då på min uppväxt, de var väldigt tråkig på många sätt och tragisk. Så kan jag ju säga att jag hade ju pappa som var en fantastisk person. Men jag hade också tre andra kvinnor som fick liksom bli mina modersgestalter under uppväxten. Och de har ju varit som mina levande skyddsänglar faktiskt. Och är det nu när de inte längre lever också. Och det var då bland annat farmor. Som faktiskt jobbade inte med att lösa siffror, va? Men hon... Nej, men hon jobbade på flygvapnet. Ja, just det. Från 1939 och framåt till sin pension. Mm. Så hon har ju då inspirerat mig. Och jag var ju med henne uppe på flygvapnet som liten liksom, flera gånger. Och liksom, jag springer runt där bland generalerna. Så att, och sen har du haft två mormödrar. Ja, exakt. Jag hade min biologiska mormor kom som flykting från Estland. Men sen så 1948 när min mamma föddes så stod hon ensamstående med tre barn. Och klarade inte det. Så hon behövde ha en stödfamilj som blev då min andra mormor. Mm. Men min mamma växte upp med en biologisk mamma varannan helg. Ungefär som jag träffade pappa. Och sen så sin fosterfamilj som hon bodde hos. Men det här var viktiga personer som du kunde söka trygghet hos, låter det som. Ja, enorm trygghet. De har gett mig väldigt mycket styrka. Och framförallt så har de ju också bidragit med väldigt olika faktorer. Alltså farmor då, pappas mamma, som var 180 centimeter lång, riktigt krutjärn, knallrött långt hår, sminkade sig jättemycket och det var ingen som missade när hon kom in i ett rum. Och liksom väldigt liksom, stark personlighet. Och sen så har vi då min fostermormor som kom in som lite blyg, försiktig, jobbat som piga i alla år. Och sen så har vi min biologiska mormor som kom från Estland, från en väldigt akademisk familj. Så vi är som tre väldigt fundamentalt starka, olika kvinnor. Men min liksom vurm för dem är ju att få liksom lyfta fram deras historier, även om jag har gjort om dem till någon form av fiktiva superhjältar. Och sen har du bidragit med den här tiden, hur det var på när du växte upp under omständigheten. Ja, precis. I Stockholm då, framförallt. Jag är ju född nere vid Stureplan.
Där bodde jag ju 23 år innan jag hade vett att flytta hemifrån. Mm. Men sen också, framförallt så har vi, delar vi ett väldigt stort intresse, och det är just historia. Mm. Vi är ju riktiga historienördar båda två. Ja. Vi kan ju ganska mycket om Stockholms historia. Ja. Så. Vad roligt. Och de här tre kvinnorna du har pratat om har inspirerat dig till tre huvudpersoner i den här serien som du blir. Ja. Ja. Så jag lyfter fram liksom den generationens kvinnor från förra seklet i skuggan lite grann. Hörrni, tack för att ni kom hit och berättade. Tack snälla.